då är klockan typ 7:45 och min buss går typ 10:00. Så jag är lite stressad. Jag var så här jättelugn och fin och bara, men jag har jättemycket tid. Och sen kollar man typ bara, okej, jag hade inte så mycket tid som jag trodde att jag hade. Men i alla fall på väg till skolan. Men det är fett oklart om jag har första lektion eller inte. Men vi chansar inte, för att det kan bli, annars blir det väldigt jobbigt. Man får texter för att man bara, vi kanske inte hade. För första lektionen är laboration. Och den har vi bara ibland. Men, och sen är det uppdelad i halvklass. Och förra veckan hade vi förra klassen. Eller för andra delen av klassen. Och det borde vara vår tur nu. Så i värsta fall så har jag missat typ 4 timmar sömn. För jag somnar igen. Tre som vanligt. Alltså jag har kommit in i en sån här period. Där jag sover så här dåligt igen. Och jag vet inte riktigt varför. Men ibland får jag sån här period och inte riktigt sover. Och det är inte nice. Så man ligger där. Jättetrött. Men så fort man ska blunda ögonen. Nej. Men typ klockan 18:00. Då kan jag somna på direkt. Bara. Men då kan jag inte somna. För kommer jag vara klockan 2. Bara, what's up bitches? Så det efter tur, men det var så kul för att vi skulle typ bränna någonting och typ blanda ihop någonting. Och så skulle jag lägga det ner där. Och vem brände nästan upp skolan? Skulle jag lägga ner? Jag tänkte, man kan lägga på den här träplattan. Vad är det värsta som kan hända? Jo, det börjar ryka, det blir svart. Och jag bara, nej fan Fredrik, det kommer börja brinna. Så jag typ i hela panik började skrika och allting. Och läraren bara, händer? Jag bara, ingenting. Hon bara, det är jättebra att ingenting händer. Jag bara, jag inombords bara, det kommer inte bra, det kommer börja brinna. Så jag bara, det kommer börja brinna. Så här inombords bara, du får panik och bara, ja. Nu sitter jag här i skolan och jag måste göra religion. Så att jag upptäckte att den ska in imorgon. Nästa vecka får jag mitt betyg i religion. Jag är inte riktigt redo på det. Jag är inte mentalt förberedd. Så när jag kallar upp sig i skolan. För jag försöker få någon att äta ut med mig. Man bara, jag har inte pengar. Man bara, börjar jobba i det gamla idioter. Jag har dock skrivit till folk i kyrkan. Och hoppas att de kan hjälpa mig för att I will not handle this myself, not honey. I'm not gonna do this myself. Så att, hej Eva, hej, det är hela kyrkan. Please help me. Hej då! Det är lite kul såhär, jag bara tvingar Ida. Hon har inte ens slutat. Men jag bara, Ida, kom till mig. Jag ska göra din religionsfrihet. Det ska jag inte göra, jag är typ klar med det. Jaha, alltså jag behöver. Jag har faktiskt suttit och jobbat jättemycket bra med det, men jag har skrivit 1,5 A4. Jag gick upp den här branta backen där. Och jag har typ byschen på riktigt. Ja men alltså den där backen är jobbig. Den är liksom så här, hur mycket man än går och hur mycket man än försöker, så typ blir man aldrig klar. Alltså man ligger med de här jävla trapporna. Så är ju trappor överallt och man blir aldrig klar. Så att, välkommen till dig. Jag vet inte om du har varit här innan. Någon gång. Någon gång. Någon gång. Men ibland händer det. Ibland när jag har så här riktigt tråkigt liv. Ja, ibland bara kommer man till. Jag bara, här är mitt skåp. Nu får du ta lite lugn. Nej men det var jättegul att du kom hit. Jag bara, ja, okay. Jag bara, nu har du faktiskt tid att träffa mig för en gång. Så ja. Då får du faktiskt vara här. Ja men jag har ju saknat dig. Jag har inte träffat dig på ett tag. Nej jag vet. För du är hela tiden upptagen. Plugga, plugga. Så går man på natur. Natursamhälle. Natursamhälle. Same shit. Vi kastade ut stolar genom fönstret. I skolan. Vi kastade bara stolar på varandra i Navas och skolan i alla fall. Sen kastade vi lärare och typ nyckelknippor och krukor på varandra. Så de nuttade bara, nej jag vill inte ha er längre. Det här går inte. Vilket jag kan förstå. Jag tyckte inte jag får gå i era klass. För det var jättekul. För det valde inte att gå en ortenskola. Sant. Vi hade som aprikill skämt att jag skulle råkat bråkat med någon så att det skulle bli utbytet genom fönstret. Så jag hade lagt min buske utanför fönstret. Och vi bara skriker till varandra och bara, varför ska jag redan ramla ut genom fönstret? Och sen började de dövgarv och man bara, alltså ni är så jävla duktiga. Men yes, nu blev jag av honom. Nej men alltså eleverna skulle säga där och dövgarv. Så man bara, alltså ni är så jävla duktiga på att säga skämt här ni. Alltså hon har såhär mormorskinne som man bara, alltså såhär som ett kinne som bara mormor vill bara. Nu ska jag äta snart och bli lycklig. För att jag har sett att det ändras på matsidan. Det skulle vara kalops. Men nu är det stegsvisk och sås och kalopotatis istället. Det är mycket bättre än kalops. Jag är lite rädd för kalops som jag ska vara. Jag vet inte. Det är typ soppa. Nej, typ gryta. Eller? Alltså jag vet faktiskt. Nej, så du med jag inte faktiskt.
Hej. Hon går halvt natur, halvt samhälle. Kan man inte förstå. Ja, nej. Jag är inte tillräckligt smart där, menar du? Nej, för hennes namn som jag vet att hon ska göra mossa till graffiti, så att... Ja, jo. Nej, jag umgås bara med människor som dumma huvudet, tyvärr. Han vill umgås med mig hela tiden. Så det är att sluta skolan och jag verkar försöka hitta någon som vill ha pluggdejt med mig. Men ingen vill ha pluggdejt med mig, så att it's me, myself and I som ska ha pluggdejt, och det får väl gå an, får väl bli så mysigt som det blir. Men jag hade önskat att jag var med någon, men det kan inte alltid bli som man vill. Så nu är jag fallit på väg till bagarstugan där jag tänkte dricka någonting, äta någonting gott innan kyrkan. Jag hoppas det är kyrkan i alla fall, men om det inte är kyrka så har jag fått plugga lite, fått någonting gjort i alla fall. Det här är inga som svänga. Nej, det ska vi inte. Jag dock har lite problem. Jag kommer sitta helt ensam och typ se helt uttryckt och utstämd ut, men jag får ta det. Jag är en självständig liten pojke så att jag kan gå ensam och fika. Så, det har kommit tillbaka i stugan där jag ska plugga lite. Jag har en bulle och jag har någon lemonad, jag vet inte riktigt vad ifrån. Men lätt fika. Dock så är det inte helt ensam, men det får man ta ibland, liksom, vad ska jag göra? Sen så tror jag kommer faktiskt få mer gjort än man hade fått med mig något som jag försökte. Så att, nu ska vi plugga och vara duktiga som jag brukar. Eller, nej, jag kan ju få försöka vara duktig. Så, då är jag äntligen klar med religionen och det är så nice att liksom, jag har... ingen mer religion resten av mitt liv. Alltså jag är så lycklig. Jag ska bara rätt läsa igenom det här och sen ska jag lämna in det. Alltså jag är så lycklig. Alltså jag trodde verkligen aldrig att jag skulle lämna in det här i tid. Men jo, jag kan lämna in det här i tid och jag är så lycklig. Dock mitt fika är slut, men jag ska eventuellt plugga ut om matte eller gymnasiearbete. Jag är inte riktigt säkert för att det är cirka 40 minuter kvar innan jag ska dra till skolan, så att vi märker vad som händer och sker. Men religionen är klar och nu kan vi vara lyckliga. Alltså jag slipper verkligen religion. Helt. Så, då har vi pluggat klart. Alltså det blev inte så mycket pluggat. Eller jo, alltså jag har ju pluggat på som bara fett som bara den idag. För att jag började 10:00 idag med min religionsuppgift. Uppsats. 17:00 idag lämnade jag in den. Alltså hör ni, på 7 timmar har jag hunnit skriva en uppgift. Från att börja på den till att lämna in den. Så det är fett nice. Och det var så mysigt där. Dock så var jag så fett besviken på att... jag kollade på, och det var så jättegoda mackor. Och jag kom in dit klockan typ 4:15 typ. Och hon bara, det där slutade gälla 3 eller 3:30. Och jag bara... jag vill jada. Men det såg så godast ut. Men vad ska jag göra? För jag har cirka 2 timmar från när jag slutar imorgon. Tills att jag börjar jobba, eller typ 2:30. Så då tänkte jag plugga matte, så att jag får ändå plugga lite grann, så jag tänkte att det får räcka. Samt att resten av tiden spenderar jag med att typ redigera vloggar som kommer upp på fredag. Så att jag ligger på idag. Sitter ensam och pluggar på ett café, det verkar vara min grej. Jag känner att man kan sitta ensam, men sitta ensam var nog det bästa jag gjort i mitt liv. Så det här rekommenderar jag till alla. Ta på snart pluggtips, sitta ensam på ett café. När man går förbi en person man känner... och ler och lite vinkar kär. Och ändå man får en av de bitchigaste bitchblicken jag sett i bitchblickarnas historia. Alltså jag tror jag aldrig har sett en bitchigare bitchblick än den där bitchblicken. Jag bara, det såg ut som man lyssnade på musik, i alla fall jag gjorde det. Men jag får den här, alltså dödens blick tillbaka. Och man bara, vad har jag gjort? Så att här försökte jag lite trevligt med folk jag känner, men... Ja. Man kan inte glädjas alla. Men det ska in i kyrka... Ja, vem drar i en jag kommer inte in! Fan, nej. Jag får inte komma in. Vem måste vara personen som ni känner som har tidsuppfattning om... den sämsta uppfattningen om tid? Jo, Fredrik fucking Kjell Stenberg. Jag kommer fucking en halvtimme tidig. Jag står och rycker i dörren och undrar varför. Sen jag kommer dit, det är fullt av småbarn för att det kom på just... konfirmander är typ 03 år eller sånt där. Och man bara... Gud. Och jag trodde det var konfirmand, jag inte bara hade sett eller någonting. Det är mörkt, det är kallt, inte så kallt dock, och det blåser lite. Så att, alltså, man ser inte mig så mycket, men jag har lärt mig att jag kan typ lösa det lite grann sen Final Cut Pro sen. Det är inte riktigt vad jag gör, men jag bara gör någonting och sen blir det bästa. Men imorgon har jag tänkt att det ska vara första gången jag använder min rock. Ni får inte vara med, men det är tänkt i alla fall.
Så det har kommit hem och jag har fått min laddare som jag köpte. Men jag trodde att det skulle ingå den långa sladden också. Men nej, nej, det gjorde det inte. Så att jag köpte en sladd. Jag köpte den här för bara 500 spänn. Och måste köpa en extra lång laddsladd för bara typ 150 spänn. Så att rabatten de hade får känna mig inte in. För de hade ju kopior som var varandra. Bara, så att jag tänkte köpa en kopia först som var CE-godkänd. Men sen bara, nej, jag har inte det, Fredrik. Jo, du borde ha gjort det, för att du känner att du betalat hälften så mycket plus fått en strömsläd på köpet, så att ja, vad ska man göra? När jag har kommit hem, jag ska sova och däcka, för jag är hemma till 11. Jag brukar vara hemma klockan 9 från kyrka, så nu är jag så jävla trött. Glöm till att kommentera, tryck här för att prenumerera, tryck här för att komma till föregående video, så hörs vi sen, puss och kram, sov så gott. Glöm inte bort att jag älskar er.